Friends Network. 100. Target at Cleve. Target 4. Vänster 4. Target 2 minus clean. Vänster 4. Target 2 halvlång till vänster 2. 100. Kort vänster 330. Vänster 2. Lång 200. Höger 2 nyper 150 sen. Det är långt då. Höger 2 nyper 150. Vänster 2. Nyper 1. Och vänster 2. Höger 3 är väl lite grön. Vänster 3. Höger 3. 30. Höger 2. Vänster 2 är väl lite grön. Höger 3, vänster 3. Höger 3, grön. Håll in. 400. Vänster 3. Vänster 3. Höger 2, öppnar långt. Clean. Vänster 2. Kommer här. Vänster 2, höger 1. Vänster 230. Vänster 430. Vänster 1 i vägskäl. Höger rätt. Lång. Lite grön. Vänster 3 och 50 sen. Vänster 3 här 50. Höger 4. Till vänster 3 nyper 1. Nyper 1. Höger 2 lång. Sprätt 30. Höger 2. Vänster 3. Höger 2 minus. Till vänster 2 minus. Höger 3. Vänster 3 nyper 2 minus. Och öppnar. Höger 3, vänster 3, 30. De här är lite giftiga. Höger 1 i vänster 2. Höger 1. Och så vänster 2. 30. Höger 3, halv.